Välkommen till Frihetsmorgon. Det pågår ett lågintensivt inbördeskrig i Sverige. Vi ska gå in på varför fick Hanif Bali sparken? Och så har vi ett antal andra frihetsfrågor att adressera med yttrandefriheten i spetsen. Och vad ska man göra åt att vi bevarar våra friheter och mänskliga rättigheter? Ja, Viktor, är du taggad? Ja, men är självklart Eva. Är du det? Jajamensan. Vi börjar direkt med att regeringen hänger på en skör tråd efter katastrofvalet i Tyskland. Ja, det är ju de här två delstatsvalen i Sachsen och Thüringen där alltså det gick fullständigt dåligt för alltså framförallt Miljöpartiet de gröna och liberala fria demokratiska partiet som båda ingår i den så kallade trafikljuskoalitionen som styr Tyskland. FDP, alltså Fredemokratiska Partiet, de kom inte in i något av delstatsparlamenten och de gröna åkte ur, jag tror att det var Tyringen som de inte ens kom in i överhuvudtaget och att de stannar kvar så att åtminstone får ett mandat i andra delstaten. Samtidigt som Socialdemokraterna som alltså är det styrande partiet i koalitionen sjunker rejält. Och förklaringen till varför det är på det här sättet det är ju på grund av att eh, vi har ju dels ett socialist, två väldigt vänstervridna partier och sen ett klassiskt marknadsliberalt parti. Och det är ju Fredemokratiska partiet som känner att de har fått tumma på jättemycket av sin politik för att anpassa sig till de andra partierna i koalitionen. Och nu pratas det om att de måste bryta sig fria för att kunna leverera den politik som väljarna förväntar sig. Och det skulle innebära att då slits ju regeringen i stycken. Hur lång tid tror du det tar innan vi vet vad som kommer att hända här på riktigt? Det känns som att mycket av allting som sker politiskt i hela Europa, det kan vända på en femöring så det vågar jag inte säga. Men det är mycket slitningar inom regeringskoalitionen och det har varit flera gånger som de har krockat direkt i vissa centrala frågor. Vi ska gå över till Storbritannien för delar av deras vapenexport till Israel vill de inte Eh, exportera helt enkelt för att de vill inte riskera krigsbrott. Nej men precis, alltså det är något som vi ser mer och mer att nu börjar ju pressen öka på Israel. Och det talar en hel del för vad det är som faktiskt pågår på Gazaremsan. Visst så har de ju fått en Labour-regering som av någon form av princip är mer kritiska mot Israel än vad den tidigare så kallat konservativa Tory-regeringen var. Men eh, de vill ju definitivt inte alltså, vara med och eh, stötta upp det här som pågår på Gazaremsan. Jag tror det är väl åtminstone 40 000 människor som ska ha dött där och siffran ser ut att bara fortsätta stiga. Och dessutom så skulle de ju sannolikt få sina egna väljare och anhängare emot sig om de skulle fortsätta att skicka det här stödet till just Israel. Och här hemma i Sverige så växer kritiker mer och mer också mot Reinfeldt i fotbollssammanhang. Jo, då, alltså, jag vet inte riktigt hur mycket som utrymme som finns för att växa i nuläget med tanke på att kritiken verkar vara så kompakt, den verkar vara så stor och ingen gillar honom, varken i eller utanför för, för fotbollsförbundet. Och det är ju flera alltså landställare som säger att de kommer inte att stötta honom när, han ställer upp för, eller när hans mandat löper ut. Och det talar ju för att han kommer att ryka om inte det sker någonting väldigt drastiskt. Men som vi precis har skrivit nu på Frihetsnytt så är det ju en utmanare som har pekats ut och som är minst lika globalistisk i sitt agerande som Reinfeldt är. Och det kan jag rekommendera att ni går in och läser den nyheten om ni vill veta vem det är som pekas ut i nuläget. Och jag är själv i sammanhanget stolt norrlänning för det var ju det norrländska distriktet som satte ner foten här. Mm. Och sen om man är bajare, då är man ju också väldigt kritisk mot Reinfeldt. Du menar bajare? Bajare, då syftar du på den tyska delstaten. Bajare, det är vad vi, vad, vad vi kallas, vi som håller på Hammarby. Just det. Ja. <laughs> Precis, du är en sån alltså. Exakt, grönvitt är det som gäller. <laughs> ja, de reagerade ju tidigt. Jättebra. Mm. Det var någon som skrev i chatten för oss att han blev vald bara för att det var kvinnor som var inkvoterade i då styrelsen. Mm. Jaha, så, att det, ja, så då var de tvungna att eh, dryga ut det lite och då kvoterar de in en eh, uttalad globalist i sådana fall. Mm, precis. Som så belöning att... för att han har förstört Sverige. Mm. Så att eh, vi får verkligen hoppas att hans dagar är räknade. På... De öppnade sina hjärtan helt enkelt för honom. Ja, oh, herregud. Nej, det är inte klokt. Eh, vi går tillbaka till Tyskland för förbundskanslerns odemokratiska uttalande eh, har han gjort efter AFDs seger. Ja, det, det är Olaf Scholz som inte kan tolerera att eh, någon vill driva en annan politik än den här vänsterextrema, globalistiska agendan som man har drivit med mer underkastelse åt EU, ett aggressivt engagemang i Ukraina-kriget och sen mer eller mindre öppna gränser. Det, det, att AFD nu blev största partiuthyrningen och näst största i Sachsen, det visar ju att folk är trötta på den här politiken och att det finns ett stöd för radikal nationalistisk politik. Och det här att att det är någonting som oroar, det kan inte tolereras och det är lite oroväckande också att han uttalar det på det sättet för vi vet ju att de vill förbjuda AFD och de vill klämma åt dem. Nu kan det ju bli mycket svårare på grund av att de har blivit största, alltså så stora i två delstater. Men sannolikt kommer man försöka på alla sätt och vis att sabotera vad man kan. Sen ser vi också att det, har ju, det dras ju konstanta referenser till Tredje riket och Nazi-Tyskland. Det tjatas i flera medier, däribland göteborgs Göteborgsposten, men också även internationella medier som Reuters om att det är första gången sedan andra världskriget som ett högerextremt parti har blivit största parti i en tysk delstat. Och det är, alltså, det är så uttjatat, alltså, Hit alltså Hitlerkortet har blivit så draget så ofta så man vet inte längre idag, alltså vilken nu? När politikerna pratar om Hitler, om de pratar om den historiska personen eller om de pratar om det hjärnspöke som hela tiden förföljer dem och som de ser varje gång som någon form av nationalism eller invandringskritik får utrymme. Samtidigt så ger det här också hela tiden reklam för AFD ju. Mm. Så att ungefär som SD, de gick ju fram mer och mer och mer ju mer makten kritiserade SD och försökte utesluta dem och mobba ut dem. Mm. Verkligen. Så att jag tror på deras seger här framöver. Vi går över till larmet. Kriminella aktörer kan komma undan. Ja, det här är i samband med HVB-hemmen och den stora skandalen att det är alltså kriminella som driver HVB-hem. Ja, så vi har ju sett flera gånger att HVB-hemmen läcker som ett sål när det gäller just... Alltså både HVB och SIS-hemmen, att de läcker som ett såll vad gäller säkerheten. Att folk kan komma och gå där och vi har flera allvarliga våldsbrott som kan kopplas till sådana här hem. Och är det så att det är kriminella som styr det då är det ju betydligt lättare dels att rekrytera ungdomar och sen är det också att kunna få, alltså få dem att komma in och komma ut också på ett helt annat sätt. Mm. Och nu är det alltså IVO som inte har resurser att stänga ner de här hemmen i tid. Ja, finns det? ja det är ju det ett symptom, Vi säger verkligen att inga resurser hit, inga resurser dit. Alltså det är den ständiga förklaringen till att, som de kommer dragandes med. Och det, det, det säger en hel del samtidigt som vi lägger 56 miljarder kronor på en massa flummigt bistånd och kommuner runt om i Sverige lägger flera miljoner på konstprojekt som är helt bizarra, groteska och rent äckliga. Mm. <laughs> Så att... Men under pandemin då fanns det resurser minsann. Det gjorde det i högsta grad. Mm. Och även nu i Ukraina kriget då tömmer man hela den militära sparbussen. Jo, men alltså, nu kommer ha inte ihåg huvudet hur många miljarder som vi ska pumpa ut de kommande åren. Men det är fan massor med miljarder som lämnar Sverige och aldrig kommer tillbaka helt enkelt. Om inte vi folket säger ifrån. Så det positiva är ändå att det här kommer fram. Mm. Vi ska gå över till den stora snackisen igår. Och det är ju givetvis att den moderata före detta riksdagsledamoten Hanif Bali har blivit sparkad som krönikör från Expressen. Eh, och där eh, tog vi fram en film som har blivit väldigt uppskattad. Tack så jättemycket till alla visningar. Eh, om att han antagligen blev det för att han då pratade om IQ. Det är sannolikt det. Men jag tror att det här är nog det alltså, har varit någonting som har varit under arbete sedan lång tid. För Bali har ju varit Väldigt uttalad, han har varit väldigt kritisk mot framförallt mångkulturen, massinvandringen. Han pratade ju tidigare, jag tror det var någon gång i våras, som vi uppmärksammade att han pratade om att det, kommer, att det, det, det finns en fara med att tvångsblanda svenskar och invandrare till exempel. Och han är ju själv invandrare från Iran. Så han har ju sagt massor med saker som en vanlig svensk inte skulle kunna komma undan med. Men jag tror att tack vare att han är av invandrarbakgrund så har kritiken och trycket mot honom varit mildare än om han hade varit en svensk. Men han har ju blivit hatad av vänstern, han, han har blivit utsatt för jättemycket och han har blivit trakasserad enormt på grund av sina uttalanden. Så att jag tror att det här är, det är bara på grund av hans åsikter och de försöker motivera det med att man vill lyfta fram nya förmågor och sånt där. Och det, det, det är ju inte ens vattenvärt sådana förklaringar. Nej och han är ju en väldigt uppskattad röst. Och vi på Frihetsnytt gillar ju olika röster. Så att återigen Hanif Bali, om du lyssnar till det här, du är varmt välkommen att kontakta oss. Vi gör gärna en intervju med dig. Mm, verkligen. Eh, apropå då olika uppdrag eh, så kan Musk få ett sådant om Trump vinner. Och det handlar om, apropå temat då, att se till att skatteinbetalarna får valuta för pengarna. Mm. Och det tror jag han skulle faktiskt göra ett väldigt bra jobb med. För att, alltså visst, det finns ju kritik mot att eh, X, alltså hans plattform, tar emot väldigt stora summor av eh, alltså skattemedel. Men jag tror, men vi ser också att han är en person som gräver mycket. Vi har sett att han är inte så, alltså pengarna är inte det viktigaste för honom. Vilket vi har sett nu i den här historien i Brasilien. Och jag tror att han skulle göra ett bra jobb där. Och alltså just med att granska alltså skatteslöseriet och, och se hur man kan spara in pengar. Och i synnerhet så är det ju också många av de här miljardärerna och de som är riktigt rika. De får ju betala ut massor med skatt. Vilket i sig kan, det kan ju vara något som är nödvändigt men Beroende lite på hur de har tjänat sina pengar. Men vi ser, de får ju betala massor med skatt till eh, saker som egentligen bara är rent bortkastat som är slöseri och, re och eh, rent krimskrams många gånger. Så att det, det är något som är helt nödvändigt att det finns en sån kommission. Vi skulle behöva en här i Sverige också. Där jag kan tänka mig att typ skattebetalaren eller slöseriombudsmannen skulle få en likadan roll. Ja, och vi skulle kunna sätta Leif Östling som minister för den posten. Mm, I högsta grad. Det skulle vara underbart. Apropå då pengar. pengar. Bankerna låser in sina kunder. Mm. Och det här handlar ju om bland annat det här amorteringsunderlaget som man då, om man då vill byta bank, så är det ett sånt man beställer och då brukar det bli väldigt bra fart på ens nuvarande bank om man mm. gör det. Och det här har de dragit lite grann på att man inte kunnat få ut det här underlaget i tid. Men nu är det lag på det. Eh, att det ska gå väldigt snabbt och smidigt. Mm. Så det ska ju helt enkelt eh, då underlätta för människor att kunna pressa sin bank på att få bättre ränta. Det är något som är nödvändigt överlag också. Det är ett, alltså, som man, många gånger så ser vi att bankerna bedriver politisk censur och trakasserier, så det är bra också att det blir lättare för folk att kunna markera mot dem när de bryter mot demokratins spelregler eller försöker inskränka yttrandefriheten. Jajamensan. Så att du som har lån, se till att vara på din bank så att de verkligen sänker räntan i enlighet med Riksbankens referensränta åtminstone. Ja, Harrys stöd till Israel kan kosta henne presidentposten. Alltså hon hoppar verkligen fram och tillbaka med vad hon säger och vad hon gör och så vidare. Och vi ser att inom Demokraterna så finns det en stark falang som är för Palestina och som vill dra in det här stödet till Israel. Framförallt så finns det många amerikanska medborgare med arabiskt påbrå som är lojala mot Palestina på samma sätt som många judar är lojala mot Israel. Och de kommer ju inte vara beredda att rösta på Harris om hon ger sitt helhjärtade stöd till Israel. Och jag, det har vi ju sett också att folk är beredda att rösta blankt framför att rösta på demokraternas kandidater både på Joe Biden och Harris på grund av det här. Eh, sen är det några som säger att de skulle vara beredda att rösta på Trump också som han inte startade några krig under sin tid som president. Men han hade ju samtidigt en ganska hård ton och en hård retorik mot eh, många stater i Mellanöstern och han genomförde ju den här attacken mot Iran som dödade generalen. Eh, ska vi se här, eh, jag tror det var Suleiman, vill jag minnas, men jag kan blanda helt fel. Men det är det 2020 i alla fall som innebar, som var, som död, innebar att han dödade han hade varit väldigt effektiv i sin kamp mot eh, Islamiska staten till exempel och mot många islamistiska grupperingar. Det var hela hundratusen personer som röstade blankt i en av de här swingstaterna, Michigan, mm. på grund av att Harris då blev så pro-Israel. Mm. Det kan nog påverka en hel del. Mm. Ja, så att det blir spännande att följa också. Ja, då kommer vi till den viktiga filmen att det pågår ett då lågintensivt inbördeskrig i Sverige. Och det här har, det här har ju pågått länge. Mm. Ja, men det har det i högsta grad gjort. Alltså vi ser ju att det, det här med alltså Massinvandringen, alltså folkutbytet, pågår i oförminskad skala oavsett vilken regering det är som sitter vid makten. De kanske har öppnat lite av diskussionen för att det skulle bli lättare att prata, men de har inte gjort någonting åt det. Vi ser ju också hur gängen växer och blir mer och mer beväpnade så att det här är ju ett krig som pågår i högsta grad mot framförallt svenskarna. Men det är än så länge svenskarna sover och inte gör något som helst motstånd utan bara tar emot i nuläget. Jag tycker den här filmen var otroligt bra. Jag tycker Torbjörn eh, sa saker och ting på ett väldigt, väldigt engagerat och mm. klokt sätt. Så att eh, om du inte redan har sett den här filmen, det här är ett, en måste film att se. Jag önskar att alla svenskar såg den här filmen. För vi har förmågan att kunna sätta ner foten och sätta stopp för det här och så. Men det kräver ju att folk tittar utanför den här bekväma bubblan och faktiskt. Alltså... Det, det kan bara räcka med helt enkelt att man slutar köpa det här skitsnacket som politikerna och myndigheterna kommer med och börja ställa krav, att man börjar sätta, alltså på olika sätt sätta hårt mot hårt. Och framförallt alltså en bra början att man slutar rösta på de här partierna som har möjliggjort allt det här. Det, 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 det är det minsta man kan göra, men det finns ju så mycket annat som man kan göra också utöver det. Som inte innebär några lagbrott och konstigheter. Ja, vi pratade till och med igår på mm. Frihetsmorgon om att tänk om alla företag, företagare skulle sluta betala in skatt till staten. Mm. Då skulle det bara ta någon vecka innan staten skulle få slut på pengar. Jag tror inte ens att det skulle ta en vecka utan det, jag tror det skulle gå väldigt betydligt snabbare än så innan pengarna verkligen tog slut. Mm. Så att det finns väldigt många uppslag och vi gjorde det mm. under hotet om införandet av löntagarfonder. Mm. Då gick ju man ur huset, speciellt alla företagare ut. Mm. Så det går. Det är högsta. Ja, men precis och det är det vi måste komma ihåg. Ja. Mm. Demokrater attackerar yttrandefriheten och det här handlar ju alltså om, om Kamala Harris och den här Keith Ellison mm. som är en av de värsta eh, demokraterna i USA. Mm. Ja, de applåderar ju åt den här censuren som har drabbat ex i Brasilien och jag kan tänka mig att de vill nog se lik, liknande saker i USA. För vi ser ju att Elon Musk har ju varit väldigt drivande i att uppmärksamma oegentligheter som globalistpolitiker har drivit både i Storbritannien, i Brasilien och nu är ju mask också uttalad i sitt stöd för Donald Trump. Så det kommer ju ha stor betydelse nu inför valet här att det kommer granskas och inflation kommer spridas på ett helt annat sätt. Mm. Och det är ju nästan patetiskt att de kallar sig demokrater när man då till exempel i Brasilien nu får betala 90 000 kronor för att få tillgång till VPN för att kunna få, san få fram sanningen. Ja men precis, du kan bli bötfälld och så om du blir påkommen med det. Just det, precis. Gängkriget eskalerar och så agerar polisen efter skjutningarna. Ja, vad agerar de med? Ja det är ju att man har infört såna här visitationszoner i Eskilstuna som har varit en plats där det har inträffat många alltså skjutdåd och till och med sprängdåd. Och det är som så ofta annat visst det är bra att polisen gör någonting men som så mycket annat så är det bara en symptombehandling. symtombehandling. Alltså, det såg vi i Södertälje till exempel att när de hade sin säkerhetszon där så visst då sjönk brotten. Men så fort de tog bort det, då var det tillbaka på ruta ett igen. Så att det enda de gör är bara att de dämpar det här för tillfället men ingenting åstadkoms. Och det har ju vi presenterat flera, ol förslag, alltså flera olika förslag på lösningar som har tagits upp. Alltså både det här med att massutvisa de som gör sig skyldiga till brott för vi har ju sett att det är jättemånga som har blivit inplockade och sen begår nya brott. Givetvis så begår många svenska brott också. Men de ska snarare hållas inlåsta så att det ska ju vara både det här med längre fängelsestraff, utvisning av kriminella och alltså andra hårdare åtgärder som... Jag delar inte alls uppfattningen att man ska köra fotboja och sånt där på personer som har fått äh, fängelsestraff motsvarande ett och ett halvt år utan max ett halvår. Annars så kan det vara personer som ändå är, som är dömda för brott som kan kopplas till gängkriminaliteten. Jag tänker att i sammanhanget ska vi tacka Gabriel Urwitz mm. som i Göteborgsposten går ut och skriver just om att nu är det faktiskt nog. De grovt kriminella ska utvisas, inte bara den kriminella utan även hela familjen. Alltså så det finns ju en rörelse även bland dem och Urwitz om inte om jag minns helt fel så hade han varit finansiär av Expo. Jag, jag kan inte ta gift på det men jag vill minnas att han har varit väldigt engagerad i att tysta den här debatten tidigare och nu plötsligt passar det att komma ut och prata om det. Så det är bra att han säger det men det är lite av en sen omvändelse. Mm, men bättre ändå att han går ut och säger det än inte. Jo, Då har det gått riktigt långt när det, till och med han säger det. Det tar sig en hel del verkligen. Ja. Elbilen brann för lätt. Och den då återkallas. Ja, det handlar om BMW. Det är 140 000 Mini Coopers som då återkallas för att den helt enkelt börjar brinna för lätt. Det låter ju jätteläskigt. Jo, och vi har massor med sådana exempel på hur, elbil, alltså hur brandfarliga elbilarna är. Och vilka stora risker som finns alltså när de väl sätter igång just på grund av att de har litiumbatterier som släpper ut massor extra gifter. Som gör att det blir betydligt farligare att om de väl börjar brinna, inte minst om det skulle ske en tunnel med begränsad ventilation. Vi hade väldigt fint besök här i studion igår. Det var mm. myten, mannen och legenden Ulf Bejerstrand mm. som vi gjorde två filmer med. Och en av filmerna handlar just om en ny demonstration mot politikerna. Så att alla ni som lyssnar och som faktiskt vill göra någonting och befinner er i Stockholm så är det alltså dags igen vid Mynttorget i Stockholm den 10 september klockan 12. För vad är det som händer då utöver demonstrationen? Ja, det är då som politikerna kommer tillbaka efter sitt sommaruppehåll betydligt senare än alla andra gör det. <här> och kungen ska vi svara på plats då också? Ja men precis, det kan vara ett bra tillfälle att verkligen nå ut. Och vill man, alltså, som vi pratade om tidigare här med hur man ska åtgärda saker och ting, vill man passa på att göra sin röst hörd, då är det ju ett utmärkt tillfälle att komma dit och visa upp att det faktiskt finns krav och att det finns ett folket missnöje så att eh, det, det, då något ska vi passa på. Kommer vi vara där på plats? Ja, men det siktar jag på absolut att vi ska vara och eh, dokumentera efter bästa förmåga. Ja, det låter bra det. Miljöpartiet ville dubbla flygskatten, men nu slopas den helt från och med, ja, nästa sommar dock, första mm. juli nästa år. Men det var väl positivt? Ja, så det är ju nödvändigt om vi ska kunna ha en eh, infrastruktur som faktiskt fungerar i Sverige. Alltså med flygplan som ändå kan gå från punkt A till punkt B. Och sen också givetvis även utomlands men vi behöver ju bättre kommunikation inrikes i alla fall. Och när, så länge som man inte gör någonting åt att tågen går bättre, och att tågen blir billigare och så vidare, så då blir man ju väldigt beroende av just flygen för att kunna ta sig runt här. Så att det är något som är nödvändigt också för att flygbolagen inte ska lämna Sverige i stor skala, vilket har varit prat om på grund av den här höga flygskatten. Ja, det är en riktigt god nyhet. En annan god nyhet, är att det är sannolikt lägre matpriser under hösten. Och det här beror på lägre priser på energi och råvaror. Och det här bäddar ju också för inte bara två räntesänkningar i slutet av året, utan till och med tre sänkningar som riksbankschefen gick ut med. Då häromdagen så det är lovande så. Vi ska gå över till den andra filmen vi gjorde med Ulf Bergstrand Och det är en fråga. Ska vi ordna fler fester? Och där kan du gå in och titta på den filmen och skriva vad du tycker. Ska vi ordna fler fester eller inte? Ja eller fler sociala sammanhang överlag. Mm, absolut, För vi själva tycker att det är viktigt att träffas. Få se vad du tycker. Och vi har full förståelse för att alla kanske inte bor i Stockholm eller kan ta sig till Stockholm. Men eh, det är ändå många som gör det. Mm, precis. Eh, för få födslar och förskolor lägger ner. Ja, det är egentligen en elefant i rummet här som vi inte ska prata om. Varför det är så få födslar. Men eh, det här är ju väldigt eh, tragiskt att eh, man ska lägga ner förskolor. Ja, alltså det blir ganska ofrånkomligt och så när svenskarna inte föder tillräckligt många barn längre. Och det har ju som sagt sina förklaringar till det. Men det tas ju upp i artikeln alltså hur man ska kunna gå runt det här. För att många gånger så mot, nu för det motiverar ju politikerna att vi ska ha en massinvandring till Sverige på grund av att vi har en minskande befolkning, vi har en åldrande befolkning. Men allt det där kan vi åtgärda på samma sätt som ungen gör till exempel genom att det blir skattelättnader för de personer som jobbar till exempel och har barn. Och har man uppemot fyra barn så blir man ju väldigt privilegierad behandlare så att då slipper man ju skatt, alltså jag vet om det var under resten av livet under väldigt lång tid. Jajamensan, så vår starke man Tobbe Larsson, han skulle inte ha behövt betala skatt eftersom han har åtta barn. Precis. Så att det, skulle ha gjort en och det skulle vara något som uppmuntrar till exempel för att må många undviker att skaffa barn just med hävisning till ekonomin. Mm. Ja men så är det ju. Varje barn kostar ju ja, någonstans nästan upp till två miljoner under sin livstid. Mm. Så att det är en stor kostnad. Eh, persisk eh, sopdrottning anklagas i jättehärva. Det här är alltså Sveriges största miljömål. Mm. 50 000 sidor för undersökning och eh... Ett, alltså, och sopberg som man har dumpat på olika platser som har både lett till bränder och enorma alltså, giftutsläpp. Och även av PFAS som det har varit så mycket i Europa den senaste tiden. Och det är alltså att det hon kallas för persisk det är för att hon är ju född och uppvuxen i Iran men har antagit ett svenskt namn, Bella Nilsson om jag inte jag minns helt fel. Och det ger ju sken av att det är, alltså som sa ofta annat, det är ungefär som att det är svenskar som begår brott och begår skjutningar och allt det där. Så ska det också vara en svensk som ligger bakom det här. Jag tyckte Tobbe Larsson hade ett väldigt bra citat där, att det här är verkligen följden av fräckhet. Man kommer från ett annat land, man utger sig för att vara svensk, man utnyttjar vår gästfrihet och sen bedrar man oss mm. grovt. Eh, bra talat, eh, Tobbe Larsson. Mm. Eh, och bra att vi tar upp det här. Eh, och sen har vi vår eh, så kallade favorit Kinberg Batra som anklagar medier för inte bara polarisering utan även politisering. Och bagatelliserar hennes egna då, misstag. Ja, men det är ju en, kla en klassiker som politikerna gör. Alltså, de ser ju aldrig att de kan göra något fel, det är aldrig befogat med kritik. Möjligtvis kan de ge en läpparnas bekännelse om att vi har varit naiva eller vi har varit både det ena och det andra men de vill ju inte känna sig att de kan göra någonting fel överhuvudtaget. Och hon uttrycker ingen ånger för alla skandaler hon har varit med om. Hon uttrycker ingen ånger om den katastrofala personalpolitik hon har fört med det här tekniker och alltså, ren mobbning som hon har sysslat med. Och och det, och det är det här som även många journalister kör med att får de kritik då avfärdas det som hat och hot och hets och så vidare. Och det är ju samma tendens här också att det är bara ett resultat av hets och propaganda och eh, drev som är orsaken till att, man, att hon får den här kritiken, ingenting annat. Vi går över till Storbritannien som nu har stoppat den skärpta invandringen som man försökt införa tidigare. Eh, där skulle man ju då ha Rwanda eh, som land i Afrika där man skulle söka asyl först. Mm. Men det har ju nu stoppats vilket har fått till eh, följd att nu kommer den ena båten efter den andra eh, med sikte på Storbritannien. Och nu, eh, de här båtarna de är ju inte eh, så väl utrustade och det pågår ju en enorm människohandel mm. med det här. Så att nu har ju tio personer dött. Mm. Och det är exakt samma sak som vi ser på Medelhavet. Alltså, det handlar inte om att folk är desperata. Det handlar om att de vet om att det finns mycket att vinna och att det finns idioter i Europa som gärna ser till att hjälpa dem och för, för göra det lättare för dem att komma in. Vi har ju det som de här så kallade migranträddarna på Medelhavet och så har vi ju det faktum att de här båtarna tillåts upp avgå från Frankrike. De har ett formellt avtal mellan Frankrike och England som ska stoppa de här, men det görs ju inte ett jota. Och sen så landade de i Storbritannien och ja, på, myndigheterna gör ingenting åt saken. Vilket ju många har blivit väldigt trötta på. Ja, eh, så är det. Eh, vi ska gå över till eh, gränslöshet och vänstern eh, som vill att kyrkan ställer sig bakom polyamori. Ja, att man kan vara förälskad i flera personer samtidigt och då sy, antar jag också att man syftar på att man kan vara gift och tillsammans med eh, flera andra personer också. Det, alltså det, det visar ju verkligen på hur urholkad den svenska kyrkan är. Och eh, mycket av det här problemet som finns med den ganska godtyckliga to tolkningen av Bibeln, av eh, den kristna läran. Och att eh, då, då kan ju vem som helst komma in där och driva in vilka konstiga saker som helst. Och jag tyckte Lennart Mattikainen sa det väldigt bra att de vill ju verkligen driva igenom all form av gränslöshet. Nu har de ju fått igenom, försöker de få igenom det i samhället och nu ska de också få igenom det i kyrkan också. Det, det är inte bara det att man vill tro att man vill förstöra samhället utan man vill ju pervertera det som är svenska traditioner, symboler för det gamla Sverige och det som många svenskar identifierar sig med. Och då är ju Svenska kyrkan ett tacksamt mål att verkligen bara fortsätta att förstöra och bryta ner och pervertera. Och apropå temat, det finns i alla fall ett land som sätter ner foten mot en del av det här och det är Iran som har fått nog av Australiens homohyllning. Ja, nu, nu ska jag också säga att jag tror inte riktigt, jag skulle inte dock vilja säga att Iran är något föredöme där med tanke på att Nej. de hissar upp homosexuella i lyftkranar och liknande. Man är krit, man ska vara, jag tror man ska vara kritisk mot den här hbtq-lobbyn och pride eh, tågen och allt det där. Men så där, nej, sådär, det där kan jag inte jag ställa mig bakom att det skulle vara någon, någon form av föredöm eller någonting positivt överhuvudtaget. Nej, det har jag. Men, jag tar tillbaka det. Ja, men det är intressant att de markerar mot Australien ändå som går precis tvärs emot och de driver på en väldigt uttalad och utriktad jag kan säga, propaganda för det här och det, som sannolikt riktar sig mot Iran. Och det, jag tror att det där var ju också en medveten provokation. För det, för det blir verkligen, alltså, stå står mellan två poler här. Å ena sidan så har vi en fullständigt lösläppt och utragerad lobby. Och sen så har vi den här brutala hanteringen av personer som är homosexuella till exempel. Iran är ju lite märkliga för de har dödsstraff för homosexualitet. Men, för, men det är okej okay att vara transsexuell. Mm. Det kan inte jag svara på vad, vad det beror på egentligen. Det är väldigt, det är väldigt underligt faktiskt. Jag hajade till när jag såg det där själv. Jaha. Så där ser man. Eh, apropå eh, att man är splittrad. Där, vi kommer nu till den sista nyheten och det är att vänstern är så splittrad att man nu, eh, ja, det är ungefär hälften som vill då stötta vapen till Ukraina och hälften som vill stoppa vapenleveranser till Ukraina. Och därför har man nu startat en ny då allians som heter European Left Alliance, ELA. Ja, och så var det någonting för planet och så. Alltså sannolikt någon sån här miljö, miljö, miljöpartistisk eller klimatfanatisk inriktning som man räknar med att ha. Och det är så intressant hur vänstern har släppt allt det här att man nu först så tillåter man NATOs flygkorridor i eller flygförbudszon i Libyen 2011. Och sen blir man bara mer och mer att man backar för framförallt amerikanska och amerikanska intressen. För det är ju i högsta grad det det handlar om, att hålla igång kriget i Ukraina på det här sättet. Istället, det innebär inte att man måste ta ställning för Ryssland och deras sida i kriget. Men det man borde göra istället är ju så att backa upp till exempel Viktor Orbán och deras arbete för att få till fredsförhandlingar och nå fred i Ukraina. Istället för att bara göra på konflikten och hålla den igång. Mm. Eh, nej, så att vi får väl se om det finns, det finns ju även kloka eh, vänsterpartister som är som sagt för fred. Det märkte vi själva på, eh, på hyllningen av, ja eller åt, oh, Hiroshimadagens eh, då, Hiroshimadagen. Ja men precis, manifestationen där, men också andra, andra alltså annan kritik och eh, demonstrationer som hållits mot DCA-avtalet och NATO, där har ju många på vänsterkanten varit väldigt duktiga att driva den här kritiken. Så det ska de verkligen ha all cred för, de som varit med i det där. Du kommer på minglet i Stockholm söndagen den 15 september och kommer vara en av talarna där som Frihetsnytt Det kommer jag absolut att vara. Och vill ni veta vad det är som jag kommer att tala om, ja, det får ni bara veta om ni är på plats. <laughs> ja vilken cliffhanger. Ja. Eh, nej jag hoppas att eh, du som lyssnar till det här och har möjlighet att komma ser till att boka upp en biljett så fort det bara går eftersom vi har begränsat antal platser och de är inte så många. Så gör det. Eh, och tack till dig eh, Viktor och tack till dig som har lyssnat. Eh, Se till att eh, hela tiden följa vår hemsida frihetsnytt.se och rumble där vi har material som vi inte kan sända här på Youtube. Tack.